Hej, välkommen till en ny instruktionsvideo med mig, Max Persson. Då ska vi prata linjering av bollen, vilket är väldigt vanligt på green, men egentligen gäller det här över alla slag vi har, men framförallt puttningen. Vi drar igång med en gång. Linjering på green, då menar jag den här fina linjen som de flesta bollmodeller idag har på ett eller annat sätt. Det är också kanske satt på tv när proffsen spelade, och kanske satt med någon du spelar med, att man målar ett streck över hela bollen som naturligtvis är rakt, vilket man sen ska använda när man ska rikta upp sig, speciellt i puttarna, eftersom det är där vi får använda eller rikta upp bollen. Och tanken med det är att det ska hjälpa oss att sikta, att det ska hjälpa oss att ha kontroll på vart vi siktar någonstans, att vi ska ha en känsla av att okej, det där vet jag är korrekt. Och det ska också hjälpa oss med en känsla av att jag vet vad jag ska ställa mig efter, jag vet var jag ska slå bollen och jag vet allt det här. Det som är så intressant med just linjering är att det fungerar jättebra. Det gör det verkligen. Men den fungerar inte jättebra för alla golfare. Och det finns faktiskt en ganska enkel anledning till det. För många golfare har säkert uppmärksammat det här. De har säkert provat det och de har gått fram och försökt göra samma sak. De riktar in bollen och sen ställer de sig vid bollen. Och även om de vet om att den här bollen pekar precis dit jag har tänkt mig. Jag är nämligen en av de här spelarna. Den pekar precis dit jag har tänkt mig. Jag ställer putten exakt som den är pekad. Så kan man härifrån ändå inte bli funderar som över att, men det där är ju inte rätt. Att när jag står här så upplever jag det som något helt annat än när jag sitter bakom bollen. Är man en av de spelarna så är man oftast betydligt mer, vad ska vi kalla det? Men det är betydligt mindre beroende av linjer och så vidare. Och faktum är att de snarare skapar problem än att de skapar kontroll eller att de skapar en känsla av trygghet. Sen har vi spelare som naturligtvis uppskattar det här väldigt, väldigt mycket och verkligen behöver det. Men som sagt, det finns egentligen två olika delar. Och faktum är att är jag en spelare som jag, som till exempel upplever det här som ett väldigt svårt att kontrollera. Och även om jag vet att det här är rätt, så blir det svårt för mig att verkligen våga slå där efter mitt undermedvetna kommer gärna in. Och faktum är att det har mycket att göra med vårt undermedvetna, det har mycket att göra med vår ögondominans. Det vill säga att ofta, så för den som jag till exempel, som är dominant på höger öga. Så när jag som högerspelare ställer upp till en putt som jag har riktat in. Och jag sen ställer mig över bollen och jag ställer mig och tittar upp, så kommer mitt högra öga vara underst, vilket kommer påverka hur jag faktiskt slår min putt eller hur jag uppfattar min putt. Mitt undre öga kommer vara i en annan vinkel än mitt främre öga, vilket är rakt över bollen, och det kommer så sin tur påverka hur jag upplever hela den här situationen. Och tack vare det så börjar min tvekan. Det vill säga att mitt dominanta öga, det vill inte riktigt tro på det jag ser, och tack vare det så vågar inte jag riktigt genomföra efter den här linjen. Och det blir ett orosmoment snarare än att det blir någonting annat. Och som sagt, är man en av de spelarna, då har man inte mycket att hämta när det gäller just linjering. Är man däremot en spelare som inte har några problem och upplever att det här är någonting som man verkligen kan arbeta med. Helt enkelt känna att ja, men det här känns bra. Jag trivs väldigt bra med att rikta in bollen, att ställa upp mig efter den och slå därefter. Så är det troligtvis så att du har betydligt lättare att köpa läget. Och så vis kan genomföra även med den känslan. Tack vare det så är det naturligtvis någonting som du borde använda dig av. Det som också brukar vara där är en spelare som inte trivs med linjering av en putt också oftast uppfattar en putter som min till exempel med väldigt mycket streck, väldigt mycket sikthjälpmedel som väldigt svår att använda. Eftersom det egentligen bygger på samma princip att jag litar inte riktigt på linjerna nere vid bollen. Jag behöver mer egenkontroll och då blir det oftast en smalare putter med lite färre linjer och så vidare, någonting att föredra. Medan spelare som gärna har en, som vi kallar det, en känsla för just linjering, en bra koll på sitt sikt eller snarare litar på allt på de här linjerna, de måste snarare bra av betydligt fler streck för att hjälpa till med att sikta och allt vad det är. Så det finns faktiskt väldigt mycket intressanta studier på just liknande situationer. Och det är just så där uppbyggt. Vi är egentligen uppdelade i två olika delar av golfare. De golfarna som kan använda en sikthjälpmedel på det här sättet på green och verkligen få nytta av och känna att wow, det där skapar mig kontroll, det skapar mig en känsla av trygghet. Och sen har vi de golfarna som mig, som är lite annorlunda, vi som vill ha den här, vi som vill gå mer på känsla, vi vill använda oss av våra egna, ja, det vi får för oss, vi vill använda oss av våra egna känslor och idéer på en putting green för att prestera som absolut bäst. Och det är egentligen inget konstigt något av det, men det viktiga är att du tar reda på vem av dem du är. Linjera gärna dina bollar, ställa upp till slå ett par puttar och se vad du känner. Är det här någonting som jag är bekväm med eller känns det bara helt fel? Oavsett vad det är, se till att ta reda på det och använda det på rätt sätt. Det vill säga, är du ingen som tycker om det,
skit i att linjera bollen i framtiden. Är det någon som tycker om det, linjera bollen varenda gång. Det kommer verkligen kunna hjälpa dig. Tycker du om det vi gör här på hemispegolf.se så rekommenderar jag dig att prenumerera på vår YouTube-kanal. Då missar du ingenting som vi gör nu eller i framtiden. Det här är helt gratis och kommer fortsätta vara helt gratis även i framtiden. Vi vill också gärna höra vad du tycker. Vi finns på sociala medier, vi finns här på YouTube. Lämna gärna en kommentar och säg vad du tycker om det vi har gjort än så länge. Vad du skulle vilja se i framtiden. Så länge får jag tacka så mycket för att du tittade. Lycka till med träningen och kör hårt.